Málverjar skulle finnas, och då första vi för att höra till kvinnor. Terboer som har finnet flest ätkvöver Rom, Simona Heinesen, AP, og Randi Vardum, KUI. Han som vunnet Randi Vardum, KUI. Tøytrutjer som har finnet flest ætkvøver Rom, Jakob Mikkelsen, UIF, Gesa Tori, Vuchingur, og Andras Ganko, NSOI. Og málverjar Andras Ganko, NSOI. Ja, så har vi tar bästa málverjarna i förrän vi bor här i Hvonn och Andras Ganko kan också vara brevet här. Till flott till så gör. Jag har haft så gott camping här, ja. Do you have a specially good year this year? Ja, först och främst jag hade tog en German snack över för oss. Okej, ja. Vad är det gott Ársins där? Ja, det hade jag själv bra så att det stod väl i år. Och verkligen glad för att jag funnit en så här. Nu är det kanske sälja kappas vi Jakob Mikkelsen som tog ut där UIF. Vad händer om han som mamma? Han önskar nu om att han är en av största mamman som har spelat för förräska fotboll. Så det är stort lite ända framför Jakob. Och jag vill ta så till förrest. Vad tog du så väl förrest? Tog Facebook. Nej, tvätt men sålande man är här för man bygger här för så man ska bara vilja, man ska bara röjna så det kommer. Ja, i Malmö var det så Randi Vardum och hon är runt för så ofta det var jag som Malmö Randi. Så ofta tog vakta? Ja, faktiskt. Men vad så kan jag göra det gör som man bara vill in gärna? Det är väl gott. Jag vill se att det är näck bättre än in gärna. Jag hade mamma sändning ofta i hur man klarar ganska år så att stöj och kör så här gott men alltså jag har klarat mig gott. Du varst du skift i Island spalt. Varst du bättre än nu? Ja. Hur det? Då jag fick mamma sändning kunde jag ganska tvär från dig och till hur vill jag negociera för mamma. Det är tackligt. Vi brukar ha det så ska vi. Ja, jag just. Och Randi kan du komma till kaffe där? Kan du prata? Det är inte avgjort än. Ser man att det är inte kört? Nej, alltså det är inte avgjort. Men alltså måste inte göra very coffee. Men tack för det, Andras Ganko och Randi Vardum och plockvis, nej?